Då så, välkommen till utesändaren som idag är i skogen. Och ja, det börjar dra ihop sig lite. Jag har lämnat vägen för ungefär 1 kilometer sedan. Så det här är alltså det avsnittet där jag planerar att köra telegrafi. Får se hur det går. Jag verkar inte vara så där jättebra på det ändå, märker jag när jag har lyssnat lite på banden innan jag gick ut då. Så vi får väl se hur det där går. Jag behöver öva mer. Men jag tänker väl att något QSO ska det väl kunna bli av då. Och planen är bara att, ja, som du ser, ingen stig eller någonting, utan det är bara röja rätt genom skogen. Och hitta något ställe där man kan sätta upp någonting. Jag har en endfed halfwave, alltså en endmatad halvvåg. Jag har faktiskt 3 antenner med mig. En wire för 80, 40 och 20 och kanske 10 på den då också. Men med lite högstående våg där. Och en 20 meters halvvåg. Och så har jag faktiskt en CB halvvågsantenn. Med tanken att jag ska lägga upp ett träd och köra vertikalt för att ha samband med frugan i huset. För det är ju lite lämpligt då. Det är, just här är vi lite högt upp, så jag tror att mobiltäckningen är hyfsad okej. Ja, det är liksom ett kryss där på. Det är nog GSM här faktiskt. Men det är liksom en plupp på signalstyrkan här, så att det är det man får leva med här. Och då är det trevligt att kunna använda radio. Och ni ser att jag har en UHF-radio. Det är på det här KDR, Short Range Business Radio. Och det funkar faktiskt här i och med att här är det mycket högre upp och det sluttar ner till huset då. Så jag tänker väl att det är ett sambandsmedel. Och CB då, det måste jag ju slänga upp en antenn på. Jag har med mig en radio och det är en FT817. Den här 5 watts QRP-radion. Vi får se vilket håll skulle jag åt nu då. Det gäller att ha lokalsinne här. Man både filmar och ja, knatar runt i skogen. Jag skakar väl lite. Jag har liksom ingen gimbal eller någonting. Så men vi ska framåt. Det är planen. Och ja, det är ju inget problem att röja runt i skogen så här. Men att filma samtidigt är ju lite mindre bra då. Oj. Ja, det är ingen... flyger inte direkt. Det finns vildsvin i de här skogarna. Ganska frekvent. Eller ganska många. Så det är inte sådär jättebra. Att... ja... just det. Apropå vildsvin. Frågan är vilken spillning det är. Det här verkar ju vara ett rådjur i alla fall. Där borta också. Men det där ser ju lite mörkare ut. Så trots att jag har jägarexamen så har jag glömt av det mesta. Då. Och det fanns inte så mycket vildsvin på den tiden när jag tog jägarexamen. Ja, jag tänker väl att detta blir ett bra ställe med utsikt över en granplantering. Det finns många hyggen här och så är det väl helt enkelt. Men det finns i alla fall granar att hänga upp en antenn i och det är lite öppet så att det blir inte så trassligt som det blir inne i djupa skogen då.
Så tanken med denna är att det ska sättas upp som ett inverterat V, så, med en isolator där, så att den får löpa fritt, så tänkte jag var en bra idé. Och det är ungefär 40 meter antenntråd och banden är då 80, 40 och 20 med hyfsad stående våg på 20 meter då. Och väldigt bra stående våg på 40 meter. Det är en hel våglängd på 40 meter då. Och stationsplatsen är där borta, så jag tänkte titta lite i skogen där. Ja, jag spelar inte in när jag satt upp allting, men jag har smält upp presenningen. Bara ifall att. Det känns som att det kommer börja dugga när som helst. Det ser lite grått ut där borta. Så jag gjorde ju misstaget då att jag inte fick med mig min mer vattentäta kamera. Utan det här är systemkameran och Nikon D5300. Och den tål ju inte regn, definitivt. Så ja... Men då är man i alla fall lite väderskyddad där. Och här är min koax. Och matningen är där. Transformatorn hänger där, så det är ju perfekt då. Jag kommer inte sova här, utan jag kommer röra mig framåt kvällen då. Kanske efter mörkret då. Till bättre plats att sova som jag redan känner till sedan innan då. Som vanligt så är det rätt så fullpackat i radioväskan. Här är en USB-kabel. Micro-USB var det på den. Mantelströmfilter. Jag har 2 stycken telegrafinycklar. En straight key eller en sån här rak nyckel eller en manuell vanlig nyckel. Och sedan har jag portabelnyckeln från Begali Traveler. Jag har även med mig mikrofon. Det går ju att köra lite SSB kanske, men tanken är att jag skulle köra då CB-radion till huset via denna stationen. Nu verkar det som att jag inte kommer behöva göra det i och med att jag har förbindelse på UHF till huset fortfarande då. Och så är det lite kablage och grejer där då. Ska vi se. Stationen är en FD817. Och sedan har jag ett Powergrilla litiumbatteri som ger bland annat 12 volt ut. Och det är väl en sån här 21 000 mAh eller någonting då. Och kablage. Så jag har ju ingen avstämningsenhet i denna då. Därav Enfed Halfwave som kommer ge 50 ohm till den som krävs då. Ja, det där var ju roligt då. Jag fick in LY 175Z, Ludvig Yngve 175Z på 10 metersbandet, 28022 kHz. Och klockan är ju liksom 29 just nu. Och det gick på 10 metersbandet då, så det är bra konditioner, eller bra antenn. Och det var 3 watt med den stationen då. Så det var bara liksom, jag bara rattade runt för att testa stående vågen på banden och bara körde på. Såg att stående vågen var helt okej, åtminstone på denna radion på 10 metersbandet. Och började då köra och höra den här stationen jättetydligt. Fick ju 599 där, det var ju mer en, det är ju en special event station då, den här. Det ser jag på Android-signalen. Nu har inte jag internet här ute så jag kan liksom inte kolla upp Android-signalerna då.
Men ja, det var kanske inte sådär perfekt sänt för mig. Jag glömde ju 73 sådär lite artighetsgrejer. Men jag sa i alla fall thank you och det hela där då. Signalrapport i alla fall. Och det var ju trevligt då. Det var ju lätt att tyda den här stationen i och med att den sände så tydligt, även om det var väldigt hög hastighet för mig då. Men i och med att det bara är signalrapport och TU, thank you, så funkar det ganska lätt att köra sådana stationer. Så det var jätteroligt.
det var mitt andra QSO då för dagen med OK1CBA. Olof Kalle 1, Cesar Bertil Adam. Och ja, det gick lite sådär knackligt. Jag märkte direkt att jag tappade ganska mycket av det han sände där. Men jag tänkte att jag körde ändå och se vart det bär vägen då. Och han upprepade sitt namn ganska många gånger också, så jag fick det till slut. Jag sa att jag inte var så snabb, så det är faktiskt bekvämare då för mig att sända mycket snabbare. Jag klarar inte av att sända långsamt. Så det blir problem då när motstationen då anpassar sin sändningshastighet till det jag inte kan läsa än. Så det är ju lite tråkigt då. Men ja, det funkar i alla fall på 3 watt det också. Och där var jag på 40 meters bandet. Och det var ju ganska långt QSO då. Jag tog emot att han körde väl på 100 watt då, tror jag. Station. Och upplevde att det var QSB då. Och lite allt möjligt däremellan då. Och hans namn var Oldrich, tror jag. Något sådant, ja. Jag missade faktiskt QTH där. Det gick lite för fort. Så jag får helt enkelt lyssna på vad det är på inspelningen för att se vad det var. Men det gick ju vägen ändå. Och med lite tålamod så där så funkar det ju. Och jag tror att det här är lite tricket då. Att fortsätta att köra QSO:er. Eller kanske åtminstone lyssna på QSO:er. På banden direkt. För så som jag har övat väldigt mycket är det är datagenererad CW. Och den är ju väldigt perfekt i sin timing. Och det är man ju inte då när man sänder CW manuellt. Även om man har en elektronisk nyckel eller någonting så är mellanrummet mellan bokstäverna och mellan orden och sådant är olika. Timingen är ju inte så exakt när människor skickar det helt enkelt. Så det känner jag direkt att det måste jag öva på. Och det går lite... När det går sådär 18-20 ord i minuten samtidigt som man försöker tänka vad någon säger, då är det rätt svårt att skriva ner allting. Alltså hela QSO:et då, för hand sådär. Så att man måste helt enkelt bli bättre på att läsa CW. Så det är en lärdom jag tar med mig från denna lilla övningen då. Och det regnar och det börjar mörkna. Det är dags att käka någonting, hade jag tänkt. Sen tänker jag faktiskt packa ihop alla grejerna och dra till mitt sovställe. Så blir väl det, 2 QSO är ju inte helt fel då. Trots att man inte är så bra på det här med CW då. Men det kommer mycket mer, tänker jag. Maten jag med mig idag, det är en sån här amerikansk MRE, Meal Ready to Eat Individual, som de heter då. Och det här är meny nummer 9, Beef Stew. Och ja, jag fick en hel del sådana här i present en gång i tiden. Och det börjar bli dags att äta upp dem då. Och det här är en måltid. Alltså det är en mjukkonserv i denna. Så det är alltså inte frystorkad utan en mjukkonserv med en sån här värmepåse i. Och tillbehör då lite efterrätter och allt möjligt annat. Jag antar att det är sportdryck och lite allt möjligt sådant. Det brukar vara tändstickor och en sked i också. Så det är ju trevligt då. Och tanken är att man ska ha 3 sådana här för ett dygn då. Jag är inte sådär jätteförtjust i de här. Ja, det är på grund av smaken helt enkelt. Beef stew. Multigrain snack bread. Carbohydrate electrolyte beverage powder. Och orange. Jag ska se, det kanske är bra. Pretzels. Vad roligt. Här har vi en trans fat free marble pound cake. Pound cake. Den blir ju jättegod. Kanske man ska ha som strawberry jam. Och vad har vi här? Peanut butter. Hot sauce. Cayennepeppar och... Ja. Och här är själva värmepåsen. Det är lite till det här då. Tändsticka. Och där har vi skeden då. Socker. Ja. Det är väl lite kaffe här i. Ja, coffee. Det går bra. Spray dried. Instant type 2. Spray dried. Den kanske är något.
Den är ju lite trevligare, de är lite mindre och till för att passa detta. Och så är det meningen att man ska använda den här för att lägga den i så att man inte bränner sig. Whip. Just det, man öppnar de här påsarna här på sidan sen. Så maten ska alltid i påsen först. Så. När påsen är i där och den inte är vikt då ska man hälla i vatten dit ungefär. Jag ska in i denna sen. Här är fördelen med dessa med den här ärmen eller vad man kallar det, fodralet som man ska ha det till. Den är varm i alla fall. Så ser den ut då. Vi ser. Ja. Smakar som biff stroganoff eller någonting. Den är ätbar. Det smakar lite som frikadeller faktiskt. De här köttbitarna. Även såsen är väldigt mild. Frågan om vi har något peppar eller... Ja, nej, vi har ju hot sauce. Vad är detta? Cayennepeppar. Den var rätt stark. Men om vi ner det i det så blir det lite kräm på det. Du har plockat ihop antennen och plockat ihop radion också då. Så jag är bara redo för att dra vidare då till dit jag kommer sova i natt. Och det är en liten slinga runt och så är jag tillbaka vid huset ganska smidigt imorgon. Så jag kommer vara ganska nära huset då. Jag har med mig ungefär sådär 25 kilo prylar på den här lilla strapatsen. Inklusive då kamerastativ, kamera, radio, batteri till radion, antenn. Nu börjar det regna ännu mer då. Du vet ju att den här mikrofonen tar ju upp väldigt mycket regnplatser under presenningen. Det är lite typiskt. Så nästa gång vi syns så syns vi nog under presenningen där jag kommer sova. Så tänker jag att imorgon mitt går igenom alla prylar som jag har med mig då. Så blir det i dagsljus istället. Då var jag framme då. Och anledningen till att jag ville sova här var att det är en stor gran. Så det regnar utanför granen. Och under granen så är det nästan helt torrt. Så att det är ju perfekt. Och jag kommer sova i en bivacksäck. Jag går igenom dagsljus imorgon då vilka prylar jag har med mig. Så ja, vi syns imorgon helt enkelt. God natt.
Det ser ut som det här brödet har lite mögel på sig, men det är faktiskt ett fullkorn av något slag där inne. Så det är inte mögel. Helt okej. Lite tråkigt bröd. Men jordnötssmör och jordgubbssylten hade hela jordgubbar i sig, så det var ju lite trevligt. Det jag sovit i natt är en Carinthia bivaxsäck. Jag är inte riktigt 100% säker på om detta är den så kallade puppan. Eller om puppan är en annan modell. Men den här har en ram här uppe. Som en båge då för att få lite takhöjd så att säga, i den här bivaxsäcken. Så det är väldigt trevligt. Och den har ett myggnät där också som man kan dra för. Så man får frisk luft och så vidare. Och det är en Gore-Tex-säck. Så den har ju en viss vikt till sig då. Botten är ganska tjock. Men den håller ju ganska bra då. Inuti bivaxsäcken så hittar vi försvarets sovsäck 2000. Och det här är vintersäcken. Och det här är den jag fått tilldela mig. Och anledningen varför jag ville testa denna, det är att jag är lite osäker på hur komforttempen är i denna. Och det är ju bra att veta om man är ute på övning om säcken pallar lite kyla då. Så nu var det ju plusgrader när jag sov ute här då. Det var kanske runt 5 i natt eller någonting. Men den var då alldeles för varm för det. Och det var ju bra att få det klart för sig. För det har varit lite olika kvalitet på dessa då. Den här säcken är också tillverkad av Carinthia, precis som sovsäcksöverdraget då. Och enligt uppgift så det finns en civil variant av den här säcken. Men jag tror att Försvarsmakten har valt billigare stoppning. Så den är inte lika bra i sin komforttempo och så vidare som de civila varianterna. Och de civila kostar ju en hel del då. Men det ska vara 2 säckar till den här. Det här är vintersäcken. Vi får tilldelat oss vintersäcken. Här nere i alla fall. Och längre norrut då så antar jag att man får tilldela sig sommarsäcken och vintersäcken. Och då kombinerar man båda två. Så får man... då får man så att den kanske pallar ner till minus 40 då. Alltså kombinatet med 2 säckar. Men här nere, eller inte här nere just då, men där jag är belägen då i Göteborg så behöver vi knappast ha en sovsäck som har tid att sova, utan då sover man i komarocken eller någonting. Och då behöver man aldrig plocka med sig sovsäcken. Men det kan ju bli liksom minus 10 i Göteborg också, och då ska ju denna palla det då. Det blir betydligt mycket varmare med sovsäcksöverdrag och någon variant då. Så det är väl att rekommendera oavsett. Liggunderlaget jag har legat på ett Ridgerest Thermarest. Och som ni ser så har jag inte liggunderlaget inuti bivaxsäcken. Och jag upplever inte att jag har någon kondens i säcken eller i botten då av sovsäcken. Trots att jag gör detta då. Den vanliga rekommendationen brukar vara att ha liggunderlaget inuti bivaxsäcken. Alltså under sovsäcken då. Men jag tycker den här kombinationen funkar alldeles utmärkt. Och då skyddar man bivaxsäcken. Det här är ju liksom dyr Gore-Tex. Det här är ju inte Gore-Tex. Och då ligger denna mot marken. Och så har man liksom lite grejer som är vassa som fastnar i sin Gore-Tex-säck. Det är lite tråkigt då. Den här Carinthia bivaxsäcken, den öppnas på vänster sida. Och sovsäck 2000 vintersäcken, den öppnar jag på höger sida. Det finns säkert de med dragkedjor på andra hållet, men jag vet inte om Försvarsmakten har tillverkat något. Så där är det lite bökigt att ta sig in i denna då, så att man får krypa in till vänster och sen får man öppna den på andra sidan. Man vill ha dragkedjorna på både bivaxsäcken och sovsäcken på samma sida, det är enklast så. Så det var ju lite dumt där. Men jag hade ju definitivt inte behövt ha en sån här varm och god sovsäck. Det hade funkat med en liksom plus 5 graders sovsäck då. I och med att kombinatet med bivaxsäcken hade gjort att komforttempen blir 5 grader extra kanske. Liten kort genomgång då av vad jag hade med mig. Så vi kan börja med kläderna här då. Här har vi långkallingar. Extra strumpor. Innerstrumpa, ytterstrumpa eller emellan. Och så Sealskins vattentäta sockor. Jag har ju inga vattentäta skor. Så hade det blivit för blött så hade jag kunnat dra på mig dem där då. Men det funkar alldeles utmärkt. Och jag har fotlappar, innerstrumpa och fotlappar på mig.
Det hade jag hela tiden igår när det ösregnade och jag var fortfarande torr och fin då. Här har vi en handduk, en sån här mikrofiberhandduk. Jag plockar ner detta så länge. Och så en ylletröja då. Det är en gammal M59 någonting. Försvarets ylletröja. Nu kan vi fortsätta här borta ur bild. Här har vi vattenreningsfiltret. Jag har ju gått igenom det här innan. Och det är ett Sawyer Mini. Så där ser det ut. Sawyer Mini med alla prylarna i här då. Det är den där sprutan för att rengöra filtret. Och påsen och lilla sugröret. Sprit i en Trangia bränsleflaska. Och det är typ teröd fast utan röd. Den är ren den spriten. Här har vi presenningen som jag använde igår. Den blir ju lite liten så. Funkar. Jag tror det är en Miltech. Ganska billig presenning. Jag tror detta är en fransk eller belgisk regnjacka. Jag har bara med mig jackan och det finns byxor till den också som man packar ner i denna. Jag har tagit bort det här. Det är meningen att man ska kunna spänna fast den här då runt midjan eller någonting. Men jag tänkte jag använder aldrig mest i vägen så jag har klippt bort det. Men ja, det är bra att ha något regnplagg med sig. Och så en tekanna i detta GSI Outdoors Tea-Kettle tror jag den heter. Och Alpkits Brewler som är för spritbrännare. Här hade vi antennen då. Ja, den har ni ju sett då. Den väger ju kanske ett par kilo till och med. Och samma sak för radion med batteri. Den såg ni igår. Kamerautrustningen går också i liknande box. Och sen är det ju stativet till det då. En tryckkarta inplastad. På ena sidan så är det fastighetskartan. Och på den andra sidan så är det en gammal friluftskartan hette den va? På den tiden. Den är lite äldre så den har inte alla vägar och så. Så det är lite dumt då. Men nya kartor är beställda. Ryggsäcken är en Berghaus eller Berghaus kanske det kallas. Cyclops 2 Atlas med sidofickorna monterade då. Jag har använt den här många gånger innan men då utan sidofickorna. Men denna gången så behövdes det lite mer kapacitet. Då återstår den här lilla grejen då. Nu tänkte jag tömmer den på innehåll. Och lite multiverktyg där. Fällkniven C4 Bryne. En sprutpenna, det var det som fanns där. Här har vi sån här första hjälpen eller konstgjord andning. Skydd för munnen. Djungelolja. Och en litet, ni har ju sett den här innan då. Eldstål och nagelklippare. Har vi här tändstickor, paracetamol och sykit. Och sen är det lite plåster där i botten. Öronproppar. Ja, ett vanligt batteri. Så. Tandborste. Tandkräm. Och en sån här chemstick, eller vad kallar man dem? Alltså en lightstick som man bryter och så blir det grönt ljus då. Skruvmejsel är alltid bra med sig. En liten variant i alla fall. Så här har vi lite första hjälpen. Det är inte ett riktigt första hjälpen kit utan det är bara lite plåster och annat. Sårtvättare och plåster och fixeringstejp. Det är sånt jag brukar ha på hälarna på fötterna när man får skoskav. Det är allt jag hade med mig. Jag hade inte med mig något riktigt stort första hjälpen-kit så. I höger benficka så är jag alltid med mig en tourniquet och det här är Rats tourniqueten. Jag har ju gått igenom det tidigare i ett avsnitt. Det är väl det som är den väsentliga första hjälpen delen där. Att kunna stoppa en katastrofblödning. De andra grejerna är ju inte sådär jätteallvarliga vanligtvis då, som man råkar ut för. Så där räcker det ju med lite plåster och annat då. Kan den få brinna ut där medan jag tar min kopp kaffe. Och om ni gillar det här klippet så ger det tummen upp och överväg att prenumerera om ni inte redan gör det. Det uppskattar jag starkt. Och om ni inte redan besökt min Patreon-sida så gå gärna in på www.patreon.com/outsänder och överväg att bli mecenat. Det uppskattar jag starkt. Och till er som är mecenat vill jag säga stort tack. Det motiverar mig jättemycket. Bland annat att dra ut på sådana här grejer då idag när jag kanske inte känner mig
helt mogen på CW ännu, men jag bör börja köra det mer regelbundet för att komma in i det, så att säga. Så ja, det var ju en bra erfarenhet. Jag vet lite vad jag kommer behöva öva mer på framöver. Och jag hoppas att jag är bättre till sommaren då, när jag hade tänkt och planerat köra fler av den här typen av slapatser då. Ja, till nästa gång säger jag i vanlig ordning 73, slut, klar slut.